medaljen och bryter inte bronsen! Båten! Ta er till en säker plats! Vad är det? Ingen mer, Bruticus. Ingen mer skada ska orsakas människorna. Det beslutet har vi tagit ifrån dig, Defensor. Från dig med, Cyclonus! Skjutet, Sylinx! Ja, Kupp, jag vet! Blev någon skadad? Ingen, Autobotosan. Nåja, det är en god nyhet i alla fall. Rodimus, om jag får avbryta dig. Jag har fått ett ganska allvarligt meddelande. Du är önskad vid det kungliga palatset. Ja, jag satsar på att jag är det. Hej, jag är väl medveten om skadorna som blivit när vi stoppade Decepticonerna från att... Det här är väldigt dåligt för våra affärer. Ni skrämmer besökarna och får turister att fly. Jaha, då kanske ni kan försöka skydda er själva. Er närvaro och närvaron av sådana som ni sätter faktiskt oss i fara. En sån dag. Det kan man säga. Jag var på det kejserliga palatset hela eftermiddagen med statsministern. Du har haft sämre dagar. Ja, men när blir de bättre? Det skulle jag vilja veta. Vad är det som gnager dig? Jag vet inte, Kapp. Jag känner mig trängd. Som att hela världen vilar mot dina axlar? Ja. Som att du skulle vilja fly? Och hur? Ansvaret är... Hej, Rodimus. Vi har ett problem. EDC behöver att... Inte du med! Kan du lägga av? Sen när är jag den enda som kan lösa allas problem? Men... Lämna mig i fred! Vad är det med honom? Giri. Giri? Japanskt ord. Det betyder den tyngsta bördan att bära. Ah, han känner pressen av ledarskapet. Är det så? Samma sak hände Optimus Prime efter att matrisen gavs till honom. Optimus lärde sig att leva med sin Giri och acceptera den. Och nu är det Rodimus tur. Finns det något vi kan göra för att hjälpa honom? Nej, han måste lösa det här ensam. Men ändå, han kanske skulle behöva någon att prata med. Om jag kunde förvandla mig till en bil så skulle jag avreagera mig här. Alla andra åker tillbaka till Char. Varför skulle just vi stanna kvar? Vi har fått order! Håll koll på Autobot-aktivitet! Som den där clownoiden exempelvis! Rodimus, är det du? Det är jag, Fairborn! Vi behöver prata! Du kan prata! Jag föredrar gasen i botten! Okej, herr Machobot. Om du så du vill ha... Vad är... Decepticoner! Det är ändå Wild Rider. Kom igen, grabbar. Vill ni ha något riktigt galet? Det här är grymt. Precis som förr i tiden.
Åh, härligt, den där spinnaren knappar in på oss. Haha! Nu skrotar vi den där saken! Marissa! Håll ut, Marissa! Han sprängdes riktigt bra! Ja, vi tar en bra titt på honom. Hej, vad är det där? Vad är vad? Detta! Det är matrisen! Hemligheten bakom Autobotternas styrka! Yahoo! Galvatron kommer älska det här! Nu kan vi äntligen åka tillbaks till Char! Kom igen, din miserabla skrothög! Åk! Rodimus! Rodimus, kan du höra mig? Rodimus, svara mig! Rodimus! Rodimus, kan du höra mig? Rodimus! Ni har gjort bra ifrån er! I åratal har matrisen undvikit oss, men nu är den äntligen vår! Till slut ska alla bli en! Under Galvatrons styre! Du tappade den, eller hur? Du förstörde matrisen, eller hur? Vilka är de? Vilka är de? De forna Autobotarna! Återför matrisen! Återför matrisen! Jag ska! Scourge! Ta den här och förstör den! Men mäktige Galvatron, du sa att du skulle lämna tillbaka den. Jag ljög, och om vi inte kan ha den, ska ingen ha den! Matrisen är nyckeln till universum. Vad sa du precis? Inget. Så gör som du blivit tillsagd! Kasta bort den! De förstår inte. Matrisen är inget vanligt vapen. Ingen simpel energiresurs. Den är styrka. Totalt outgrundlig styrka. Vad händer med mig? Matrisen fungerar. Jag har kraften i mig som 100 septikoner. Nej, 100 000. Och det var så här du hittade honom? Ja, kommer han att klara sig? Svårt att säga. Från din beskrivning så låter det som att Wild Rider och Dead End kom iväg med matrisen. Vad betyder det? Är den till någon nytta för Decepticonerna? Det är också svårt att säga. Han vaknar! Åh, vilken sprängande huvudvärk! Vad hände mig? Vad hände er? Vad stirrar ni på? Ni ser ut som ni sett ett spöke! Det har vi, Hot Rod. Hot Rod? Du bär tyvärr inte längre ledarskapsmatrisen. Ja, jag tyckte någonting kändes annorlunda. Hur känns det, Roddy? Starkt nog att följa efter dem? Vänta en minut, varför så bråttom? Matrisen är Autobotternas väsen. Vår länk till vår historia och framtid. Utan den... Har inte du det här på lite väl stort allvar? Jag är fortfarande jag, du är fortfarande du. Matris basmatiris. Hot Rod, lyssna hur du låter. Jag vet exakt hur jag låter. Jag säger er, allihopa, att jag är trött på att vara ansvarig för universums vara eller inte vara och dess förorter. Dag in och dag ut, slå den Decepticonen, smäll till den Decepticonen. Vad är poängen? Det här har hållit på ett par dussin årtusenden nu och jag ser ingen förändring, ser ni? Vill ni ha matrisen tillbaka? Härligt, gå och hämta den. Men hitta något annat pucko att bära den.
för jag slutar! Mitt matris är förstörd! Nu är det läge att släppa loss vår frede mot dem! Och krossa! Buga för mig, Galvatron! Buga för Scourge, utrotare av Autobotter och Decepticonernas ledare! Ledare Scourge, ledare över Decepticonerna, bara Galvatron leder! Bara Galvatron! Den här framfarten måste upphöra. Jag är den ultimata kraften. Ni ska följa mig nu, ni allesammans. Annars kan ni följa Galvatron och Cyclonus till er död. Mot jorden och den slutgiltiga förstörelsen av Autobotterna! Cyclonus! Jag funkar fortfarande. Hur kunde Scourge få sådan styrka? Bara en förklaring finns. Autobotternas matris, och den har förgiftat honom i kropp och gnista. Nu leder han Decepticonerna i ett uppdrag mot jorden och Autobotterna. Bara Galvatron leder! Jag tänker inte vila förrän matrisen och Scourge har blivit förintade! Ultra Magnus, kom snabbt! Vad är det, kapten? Här, vid portalen 09A. Ett ankommande skepp. Springer, sensorisk identifikation. Betyder orden fiendeflotta någonting för dig? Cup, någonting? Inte ett pip från Hotrod. Vi måste hantera den här situationen utan honom. Vad tänkte du på? Att ge så mycket kraft som möjligt. Varför? För att jag trodde att jag inte var tillräckligt aggressiv. Släpp dina tankar. Förvänta dig inte att vinna. Ej heller att förlora. Men sensei, vad ska jag förvänta mig? Förvänta dig inget. Inget? Inget. Gå nu. Vi är klara för idag. Du är bekymrad, Autobotosan. Vem? Jag? Nej. Du ljuger, Autobotosan. Ja, det gör jag. Du undrar varför jag säger åt unge Osu att släppa sina tankar, att förvänta sig inget. Du undrar hur seger kan åstadkommas utan förväntningar. Tanken har slagit mig, ja. En kan inte tänka på vinst utan att också fundera på motsatsen. Förlust. Och att tänka på förlust distraherar hjärnan från vad som måste göras för att vinna. Hajar, och vad måste göras? Vad som är nödet förpliktigare än att göra. Ens giri. För den som släpper sina förpliktelser är redan en förlorare. Tack, sensei. Du har gett mig en hel del att tänka på. Cyclonus, rapportera! Scourge har passerat portal 09A och är utanför visuell räckvidd. Snabbare då! Jag vill se ansiktet på Scourge när jag tillintetgör honom! Målet i sikte! Kom ihåg, Decepticoner! Ett uppdrag, ett enda uppdrag, är att förstöra! Vilken sorts Decepticon är du, äckel? Den ultimata sorten. Den sort som springer Autobotter till...
Det kommer krävas mer än storlek att stoppa mig, idiot! Skrämmer jag dig, tanten? Låt henne vara! Jag sa, låt henne vara! Dröm vidare! Hej-ja! Är det här för sent, Galvatron? Scourge har redan initierat sitt angrepp. Han känner inte ens till meningen av ordet angrepp! Men han kommer att lära sig! Vi är fångade! Vi kommer att dö! Anmärkningsvärt! Kvinnan är klarsynt! Scourge! Ja! Och nu ska du få känna den destruktiva kraften hos din egen matris! Gjorde matrisen detta med dig? Då måste jag ta den tillbaka! Jag inser nu att det här är min plikt! Jag tillhör den! Lika mycket som den tillhör mig! Du måste dö! Inte idag, kompis! Vad säger som en skjuts hem, hörni? Åh, Scourge! Var är du, Scourge? Åh, Scourge! Mäktige Galvatron! Åh, nej! Galvatron! Du förstår inte! Förstår inte vad? Det var inte mitt fel! Det var matrisen! Oh! Matrisen! Då är det här också matrisens fel! Ser ut som om ni klarar er utmärkt utan mig. Hot Rod, Rodimus. Nåja, den där grabben. Hittat den saknade biten? Inte bara matrisen, Cap. En saknad bit av mig själv. Det är poängen, grabben. Oavsett vem som är matrisen, den biten är vad du aldrig kommer att förlora. Decepticonerna är en illvillig ras av robotkrigare, brutala och skoningslösa. Decepticonerna drivs av ett enda oavvikande mål, total dominans av universum. I kriget som rasade mellan Decepticonerna och Autobotterna under miljontals år tränerades deras hemplanet Cybertrons en gång rika energiresurser i hopp om att hitta nya reserver för att göra Energon deras basbränsle. Följde Decepticonerna efter Autobotterna till jorden. Oh. Vad är det? Vad är det som händer? Under ledning av den hänsynslösa Megatron fortsatte de sina ansträngningar att försöka förinta de återstående Autobotterna. De attackerar runt om hela jorden och i rymden och utgår från deras undervattenshögkvarter som sin primära bas och bunker. Men runt år 2000 hade Decepticonerna visat sig vara förlorarna i det sista stora kriget. I ett försök att stärka Decepticonernas styrka kom den onda planet- och världslukaren Unicron att reformera Megatron till en ny robot kallad Galvatron för att leda Decepticonerna in i en ny tid.
Nu, år 2006, har Decepticonerna retirerat till den utbrända och hopplösa planeten Char. En värld av aska och ruiner. Galvatron och hans Decepticon-lejtnanter, den eleganta och högt uppsatta Cyclonus och den mäktiga Scourge, befälhavaren för de fruktade Sweeps, gjuter rädsla i hela universum. Deras slutmål att erövra Cybertron och förstöra Autobotarna.